Partistödet är ett skattefinansierat bidrag som går till politiska partier som har fått 2,5% av rösterna i något av de två senaste riksdagsvalen. Bidraget delas ut baserat på valresultatet så att stora partier får mer. Socialdemokraterna får ungefär 43 miljoner kronor per år av skattebetalarna för att göra reklam för sig och sin politik, medan Feministiskt initiativ får nöja sig med 1,6 miljoner kronor till och med i år, och förmodligen då alltså ingenting nästa år. Från början var syftet med partistödet att rädda regeringens tidningsverksamhet. När det gick som sämst för regeringspressen under 1960-talet gick halva LOs budget till att trycka tidningar med propaganda som allt för få ville läsa. Regeringen kom då på att man kunde låta skattebetalarna finansiera deras verksamhet. Skattebetalarna finansierar även partibidragsnämnden som fastställer partiernas partistöd. Idag används partistödet till allehanda politisk reklam och det påverkar det politiska landskapet rejält. Först och främst genom att man cementerar befintlig makt. Genom att kampanjarbetet finansieras av att man var stor i förra valet är det den som blev störst då som har bäst finansiella förutsättningar att bli störst även nästa gång. Partistödet raderar ut behovet av att engagera sina väljare eftersom stora partier har sitt bidrag säkrat genom tidigare valresultat. För att få sina 43 miljoner kronor per år behöver inte Socialdemokraterna hitta ett par 100 000 människor som är beredda att betala ett par 100 kronor i medlemsavgift. Pengarna rullar in ändå, för även den som inte kan tänka sig att rösta på S bidrar ekonomiskt till Socialdemokraternas kampanjarbete. Det innebär också att man tränger undan partier som försöker komma in i riksdagen. De måste hitta personer som sympatiserar med dem så pass mycket att de vill finansiera partiets kampanj utöver den obligatoriska finansieringen av Socialdemokraternas valkampanj. Om så sker blir det svårt att konkurrera med någon som helt gratis får 43 miljoner av skattebetalarna. Nu kanske du tycker synd om Socialdemokraterna om man skulle dra in partistödet, eftersom de förlorar hela 43 miljoner kronor på det. Men det är inte alls något synd om Socialdemokraterna. Totalt skänker vi skattebetalare 129 miljoner kronor om året till partiet. Och dessutom inkommer ett par miljoner kronor i bidrag från Svenska kyrkan, 11 miljoner från fackförbunden, och så har de faktiskt också sina rättmätiga 4 miljoner kronor som medlemmarna betalar in. Till detta kasserar Socialdemokraterna in ytterligare 40 miljoner på intäkter av kapital, donationer och dödsbon. Sist men inte minst säljer partiet lotter som ger dem ett överskott på 181 miljoner kronor per år. Totalt är Socialdemokraternas inkomst 379 miljoner kronor. Det kan jämföras med Moderaternas relativt blygsamma 130 miljoner kronor, trots att båda partierna drar in lika mycket pengar från sina medlemmar, omkring 4 miljoner kronor. Det är alltså inte ett indraget partistöd och en nedlagd partibidragsnämnd som hotar partiet. Men partiet hotar konkurrenterna genom sin gynnsamma finansiella ställning. Och demokratin skadas av status quo i maktens korridorer, vilket förvisso var ursprungstanken med bidraget, som det nu är hög tid att avskaffa.